Det är det. Det kan vi göra. Ja. Var den här de tyckte att... Hej då. Ja, men absolut. Det är någon häst och det är någon Ja, nej men det här är jättefint. En 5? Har du? B-pon eller 3 och sen eller 1 Är det när din, vi ja? köpte den. Ja. Tänderna på den. I tänderna? Ja, men det var väl en B? Var det 2 B? Ja, för Iberia är det ju lätt B. Då var ju... Ja, och för då, där var ju Mermaid. Någon fel! -3 Vilma Östlin, stade på Stagepar, Gästrikes